Vi IPTV sørst og alle rasnær og i knuskarspare hadde myndagøske.
Jeg har tilbake å trusselige frem beina veien i de første 5 minutterne her, og jeg har veien 16 minutter over. Ja. Og Jan Willi Froda tror Teger Hodna, han skjuter bort framfor Malle. Men her er Ønsjen som mekner for opp, og så er det Rekve Johansen som prøver å sparska, men Jakob Andreasen vinner i første omfære. Så er det Patrick, og Patrick gjør det anfalt, han skjuter i føttene da. Nummer 3 som är Musa Arma. Och så för botten och täv och Patrik och så inkast. Ja, det var kastet hållt upp med det på Tleskar, men han vinner han inte, men så TP såg det Kowi och så för botten och täv och så är det inkast till Kowi. Ja, Halle här är Her er ikke noen brøyting, George, som vi har lagt mest til. Vi holder oss noen. Kåre er alle opp her, ja. Så her er alt som det er platt i å være. Undan holder oss noen er alt det samme. Kåre er også innkast. Nå er det Patrick som har valgt den holdt ut i venstre suje. Og han kaster inn i feltet. Her er det, ja. Mittskogen vinner under første omfære, men så er det Oddmar som legger han og det av, og så er det innkast. Så er det innkast her ute i Høgkort og TP. Jens Erik tvøyder frem, men det er Jakob Biskustø som Andreasen som vinner bolten. Och så blir det frispark. Och Kowi hever bolten och börjar så att spela efter. Så är det. Ja. Så är det tar tista så helt om bolten, men han visar sig att Eile Rasmussen dømer frispark mot Jens-Erik Brun. Så blir bulten sparkar 80-21 innan byen är här, men det är alltså Kowi som är fyrst av honom. Så ändrar bulten 80-21 Deni Pavlovic och Otmar Ferre. Tar röjna spela, men nu ändrar bulten så i TP-värgen. Så är bulten efter vi väljer inte att TP. Men så kommer Ottmar i mitten utspel här. Och så är det Kowi som följer alla upp och sätter bulten upp i högre suje. Och så kommer det fyra och så blir han skallhauer. Och han får bort fram vid Chapatric och mittskogen. Och kommer ut till inkast. Ja, alla 5 minuter av öron håller i Farner och kan komma säga. TP begynte godt, men nå er Kowi kommet inn i disse nettene, og Kowi røyner å få bolten i hjørnet og spiller fotbollt. Det er borte er ikke klare, det er så mye godt li. Det er hjelper veldig godt i sånne måtevindene å få bolten i hjørnet og slida li opp. Ja, så er det Patrick spiller Isak, og Isak og... Ja, hesten er som ikke endelig kjenner at han navnet ikke, enda nummer 3 ikke TP. Hesten er ikke løykeren som heter Musa Arma. Börja som disten om bolten, men det har varit dömt för regnstövet. Ja, Kowi som du säger är ganska... Jag bara bor någon till... Ja, jag tar ju inte om det är inte måste där, men tar ju inte ganska till det som är mest hackrig än TP. Och så är det spåring om det här att det vill ha råd till att spela och få det rigga. Men det går ju nu vid den barst och bulten och nu är det så Ivri Vinsson så gör TP för i all upp. Det här blir spalt upp av nummer tjej. Sebastian, ja. Och så in i fältet. Men så blir det spalt ut efter så där Rekvi Johansson som hela bulten. Han röjner att få han in i fältet och tar Geran Oysnö. Lukas så kött som att bulten var via rotla. Det av linjerna så var Johans Kalsudangasen här och sparskar i borster och i en tebjärna.
som gjorde att han fick ett målspark. Och det var en dente som går den och det av här. Koi börjar så åter spela upp. Jag ska som Koi häver, när han tar nog så roligare i så stövna så jag vet inte. Men ja, nu gånger han mittlen vinner fortsatt där här ute i högre suje och tempor inkast till TP och till Jens Erik Brun som ska täcka detta inkastet. Han kastar till Daniel Gottfred. Men Koi vinner bulten. Spelar han in över. Och så är det ja. Daniel och hesten är Kajaren som möter Alessio Hussein som börjar som bulten. Men det är alltså Daniel som färger frysbarsk. Och ja, jag vill han är han som sänder för det mesta av inläggen och hotna sportskon och så vidare på det. Ja, han lägger där något så bänt. Ja, och då är det in i fält någon till gånger. Hötta och hötta. Och vi saklar akkurat avverkat här och smäckar bulten ut. Ja, och så kommer bulten framåt där. Och nu... Ja, Christian Johansson ränner två spårande ut mot väglinjen och... Mäknarhuan. Ja, Jan Willi, han tekna mest då. Ja, ja, jag ser han skjuter in i ristningen. Det har sig att bollen kom också bänt in. Inte skruvande mot normalen. Så vi såg ju fyrhållet ganska av kajarna. Ja. Så är det Christian Johansson som prövar sig igång. Han guppar upp av Mian Vattl och... Här är det TP som kommer av bollen. Och så är det också tatt med linjen Erik Brun och Patrick. Och så... Ja. Då är Jens Erik Oiso Ojen och skoppar Patrick. Och Patrick så är skjutt lavande ganska skont. Han attlas här att tacka till Kjolver. Lycka på hatten nere. Jag har alltid hört det. Ja. Det är samma vid jag den till. Det här viskar som tar i Christian sparska ut det att det här brostar samman. Och jag vet inte. Ja, ser inte det bara där var oss när men det var Jesper Brick helt riktigt kanske det snubbade en så med på 6 och Josh Aga sist vecka men det visste jag där när jag finte Hoyla Schulta men lag svårt att det näka sort här för han hälsar för nackan det gör han men så har det hot nej orsaka inkast till Kowi så vi kastar upp och nu ja när det mitt skåken. Ja, det har börjat stålja, men nu är det en annan som fick snacka, men jag vet inte vad det händer mycket, men nu är det dömt offside. Så, nu är det TP som får sparska ut. Ja, så är det spalt uppåter och ja, det är först Kaui som kommer av bulten och prövar att färre i all upp och i högre suje till Johannes Bjärsalus som är bulten, han lägger ner fyra men, oj, vad händer här? Ja, det var Luka vi och nästan han lukar som strejfar i mållinjerna men så händer inte mer här i fallet. Nej, det är det, vi visste vänta om mallmarna. Det är så han kanske inte har förtjänst och bollen för upp om man och detta faktiskt nyer en meter från målstrecknet. Ja, här var ja, det är sant. Släckte så vantar mycket ut, men Brottli har så värre en chanser här och han kunde lycka väl vid färden in. Men nu var det så Kaui Atter som prövade att bygga upp till Allop. Till mittskogen som vinner bulten och så igen är det Patrick och så var det sparska fram efter och bulten fyrer det av till inkast till TP. Och det är Erik, det är en god station att spela på. Han är väldigt stärsk och fyller gott upp. Arbetsen ser ja, det så gör vi nu efter att han kommer fram. Okej, nu är kanske vi hånden till hjälp. Det här var nog inte nöjt, men... Ja. Ja, han är en nog så stor allarbare. Och honom här var... Här var Kaui Gushir, två stärskar allarbare i honom och Paddl.
Så det TP som fär sätter igång, spelar bollen upp, men Deni Pavlovic är fyra och skjuter upp av Mio Höll. Jan Willi spelar efter värjena. Så det TP som fär i all upp. Sinter fota fota. Så fär TP kontrollar bollen och börjar sitt uppspel. Höllt efter i värjena. Mitchell ordnar sina män att halta. Halta ett avvist trust, inte färre och läggt attra vötlen. Ja, det är nog så lukt för alla i tjejen bara omvett nu vi har ATP och bolten rattare och röna bytta upp. Ja, men kanske kojar er, och synder grammaret att det kommer till att lägga trust har er inte så läggt attra vötlen. Och så för koj och ja, så blir det spalt på mittskogen, men han täcker, men här får han Ånsbrosjord. Så blir det bulten spalt fram till TP och till Rekvi Johansson som har bulten och fyrer i allop. Han lägger bulten, här står väl i fyra. Oj! Han fyrer bort fram vid Tja Christian Johansson. En liten detalj av finta och så smäcker han till ur högre suje. Här står gott, men akkurat fram vid. Ja, nu var det skott upp på Kajmalen och hade vi just det som tar Kajan runt i förra lodgen. Ja, ja, hade ska man röna, så han ska man det nu i så vinter någon. Och vi har ju flera skott sista vi går, jag får sig in. Ja. Så kör Christian Johansson sig till Röjar ett skott av Malsbarsk. Skjuter Jota högt Jota Mian Vall för ut och möter Sjölinjen, man vantar han nästan åt här, men det får han inte. Han blir via vid här, så är det Mittskogen som strår just mellan Jens-Erik och Rekva och det ändrar vi att han får ett Malsbarsk och det är det som Patrik texar det av. Han tvöjde botten fram i syna till Pott och Pott spelar Mittskogen och Mittskogen räcker av fötterna Jens-Erik som kör ändå där och så vart det spalt helt upp till Jans Bjärsalöj, men nu hjälpte vintern fast inte till att få bulten åt det här, så TP för inkast. Ja, bulten, han är av samma steg kan man säga, Palle, han är ut i syne och till inkast i höjlån. Ja, tyvärr är det inte jag kan få ta på fotbollsspel, men nog små frysburk, nog var dueller. Ja. Bulten är Mio Vötle, Deni Pavlovic lägger han in till Ottmar. Ottmar driver sin upp i banan, så kommer ett skott och lägger sin trösta av värdena till TP, till Pott som är uppe, men Jan Willi av Mio Vötle till TP knallar han fram, så är det Ottmar som helt enkelt kan ska spela, så kör han bulten upp i loft och så är det Rekve som får bulten och tack kan vara farligt, men Kajan kommer i mitteln, tar mäckna till Witcher att få kontroll av honom. Tar vi det. Jakta är hållt i ropen nu. Ja, det är inte nivå med att Koi ser ut inte att komma så över bara till att välja och steg tar Röjna lägger trösta. Och så är det en länge bult om han möter Värjen inte Koi, men Ottmar Fere läser han av och lite Kristian ordnat här. Så är det Koi som startar efter, men det är öde ävne efter detta spel. Det är vissa som är Koi är en av ton framåt för alla tunna. Spelet är Mio Vötle, Jakob Andreasen som är vid atter börjar in i hända distan. Han visar sig nog så ejsuntan, men så är det Nave Lodgen som manklar sig inte. Och så för TP, bulten tar sedan igång. Nu är det ja tjejaren som är hos så ofta och Gushan Kadlajest. Han öter Sebastian Kroner. Men Jons Kaltudalien som sitter i mitteln och så gör bulten fram till spalt i Jons Bratel och så är det Patrik som är bulten! Och så fyr bulten och det och där blir ja, där blir dömt offside. Där blir dömt offside.
Ja. Nok så nekvar og nekvar elveringar. Så det en etkjenn på at kanskje nekvar vendingar distrer har vi ikke vært spalter og det tuller på året. Ja, ja. De er ikke kommet når det er rytmer enn. Det sa man nesten, så er det. Nu har vi tagit så mycket om Hisvedlinen som är det helt stor i förrjön som är ju i dess idag. Vi har inte omrött hur det ser ut. Vi följer inte bunch någonting. Att det är också lagare som är ju rättliga ejsunder ofta att de kommer in. Och här också är jag särskilt om TB-lagaren som heter Ken Fagerberg. Han har inte mycket omrött i senast nu så är det. Men han kommer in i dess nummer ännu så är han kör sig bemärst han. Ja, han är en ghost att köra och spela på. Öliga stärskor spelare. Kanske inte så är det målfärger. Skjuter för lite mål, men han går på spelare. Ja, och fiddlen ägg. Ja, det är helt säkert. Ja. Och det troppliga spelmåter. Ja, och han ger också ett ägg spark till det. Ja, så är det TP som fyrer ju all upp. Tar vinna bulten värld och spelar höllt upp i mina till Rekva Johansson. Och så vart det spalt ut till Sebastian Kroner. Och han blir vi att kämpa här om bulten. Men så blir det oj, så ägg och... Och för att frysparka med oss här. Ottmar ska inte nå att det fyrkla Holger Tjej kväll till Sucha Vitt. Han har också skundat sig till. Så att... han lägger sig här bulten till Rattus. Nu kommer Christian Malvergen upp i Lodgen just nu. Atlas har attackat här. Och där ger han. Han sparskar fram mot mina. Därför att Torkoj är upp. Först i Adlo är det Misskogen som hädar han. Sujan är det Pottl och... så kör man åter till Alessio Husseini, men det är spalt sports i snack på Sirius. Koi Hever. Ja, vi lödde nu skjuta nej vad tål tar Reina spela tar prova bio av och tar vinna duellen där. TP ger kött av ofta tar det för vägen upp i allop, men en hur då bara vi ju åt nämnd vars skott på mål. Det är ganska det som räcker för heje. Ja. Nej, det är inte manglar att det att spela upp. Det träffar väl ofta mig väl en Chaco istället för Alvar Andersson som kanske kunde ta bort med vi och nio och byta henne fra. Ja. Här är Chaco är mig väl grammar och vinner bollen. Nu tar sig vi om Ken Fagerberg. Är det annar eller är det lagare som hade kunna just en väsentlig mån? Nu kör bollen in i fältet Chaco, chatte TP till Chaco som är allobö. Men jag vill er av någon och för sparska borster så vill jag spalt upp av nummer 8 TP som är Daniel Gottfred. Men och spaltas inte efter, men nej. Bulten kommer efter om han är i fält TP och Marius Menter, han provar sig till gångt efter. Han spelar in till nummer 15 en dente. Så för bulten fram, men KOI vinner och så är det Ottmar som vinner bulten och han smäckar till uppe mot vinden och så är det Isla Vita kvar vinner bulten. Ja, så provar han en annan taktik. Ottmar nu för han i mitten och lägger bulten i Pottl och Pottl över hinten och så är det han frysparkar mig och vinner. Pottl har spalt ut Jans Kalsen Danielsen. Så kommer en ordentlig kvilla här. Du snackar ju om Bonchitja TP, men annars är utan Fagerberg så är det under Dronchus med er. Ja. Som är fötter faktiskt. Alltså det är sylten i första förhållanden. Så tar vi inte nekva Dronchus i bästa dolten? Nej, ganska nekva. Jag spelade jag synder i fjör. Jag har alltid spelat det med Barsna Dissen i fjör. Han är 19 år gammal nu. Ja. Så det ligger nek tröst och Ken Fagerberg tar han kommer in ganska. Ja, jag tycker han är den första att ta för att satsa innan för. Ja. Och vi tar inte då som Bocchen Jokowi, men här är jag vet inte, kanske att han ja, här, ja, nu är det så TP som lägger trösta, vintern har gjort hans inte att ta trösta TP, trösta Kowi Christian prövar att spela och täcker han så upp och vad händer nu? Nu kör bulten med en vatt till Pottl och så över det mittskogen, han har bulten här och så är det Isak som fyr igång, och så är det Patrik och så kanske Patrik, han tröster. Ja, Brun gör det gott. Han gör det gott. Jens Erik. Och så föder alla upp. Så föder alla upp. Pepe för Bajnar kastmöter. Kaj Mallon. Men så för Ottmar in. Han gör Alexis Kjersflätan.
Och här var Ancha Gera, här slapp man alltså inte för boy om alltså Berg brukte Tromli och Gravkick för här var Ancha Gera. Hatta var ghost då att det. Ja, hatta var en halt av mitt jag ghost då. Här mot en och han skulle Tjeckje Berg för långt åt man läste ja. Men det är också tankar vet jag att det är Patrick som fer upp i all upp i vänster sida Kowi och Jes Erik han vinner bollen och så sätter han bara gångt. Och så är det här som nummer 12 Chatebe som heter Samuel Musa som fer ja. Jag har väl jävla gott plats alltså. Ja ja men han väntar jag på boy den Pavlovic och är faktiskt tired free att vara med honom. Ja. Masrate Rappen sen det pura laser. Men här, alltså här man måste säga här rutinen till Ottmar hon ja ja hon bojade och ja. Så att träsket inte är för långt och så var han där. Ja ja ja. Men här är allt upp igen. Nu kom ju helt vi satt någon alls. Ja. Så var det bara att spela det ut i Christian som spelar nu ut. Den där vinster så ju tja TP och det är tjejaren så fär ut jökna om vi fotlar först är Sebastian och öppnar för en träd kronor. Han provar Sebastian, han röjner. Han är väl ganska väl öjna tar man nu. Är ju så inte spelaren tja TP det. Ja ja han är ju han röjna kommer förbi kanske inte slått produkter det är så gott att hundra men jag vet inte om jag stannade i förra läget. Nej, ja, och längt upp för att du kan man säga. Och gudskjut är det som vi känner han för det. Men Sebastian har varit en sund tur och han fick en guldkart också nu. Kanske för att han ser ut nu att han öjliga ojen. Så här är det en kast till TP. Heller vill ha en lösen långer efter av Vötlund. Jag vill kasta in. Och Pavlovic skoppar han ur ryggen och fär så är det Tepe som fär frysbarsk ur en 35 meter kanske och ja nu är det spårningen ja han går så nu är det Rekve som väljer för att lägga bulten och jag vill lämna öliga högt uppe ja det har såg jag vet och det är Lujic stövna som var eller stövan som var fyra Lujic här i. Ja, Johan Kjell kanske mår inne mot mina, eller stående mot mina, och här är det lust långt ut i Vincenzoja, TB. Men, det är så utlär Rekve Johansson fyller på den, eller hur är det? Nej, hans, ja, det har varit inte, nej. Här var en frysbergsfinta. Här är Mats Raben faktiskt smäckat till, och bulten räkar i värjena till KOI och Rekve faktiskt rändes ju innan för innan stövbe kanske ut i vinst så ju men Mass ville så att smäcka till och räkar jag kajar så är det Koi som följer alla upp tar spela bulten upp jag var inte körde på en Patrick Rund jag spelade till här men mittskogen han jaktar till som är det jakta och så kör bulten om man möter Jens Erik Brun och Isak Simonsen och Isak vill ha kronat av och Jens Erik kommer så in vi inkast någon spel till Jan Willi och nu är det Patrick som ständer i vägen till Jens Erik och Korbult nått av och så är det inkast till TB. Men det är gånger kört och så är det John Billy som vinner bulten eller vinner han eller sparskar han och så får han nått av och så är det inkast till KOI. Det ser ut som vi får få åker utskiftning nu, Palle. Ja, det ser ju ganska utlärd att det är Einar Torstein som kommer in. Ja. Och nu vill Eiler lycka att markera här och gårst. Det var inte kört om till utskiftningen. Jo. Ja. Han väljer att löjva lyckan ut här under utrustning nere i stora. Och kvar är det som fyr ut till en nummer 9 som heter Mats Raben. Ja. Jag var inte om det var ett av sista frysparken som fick droppan att flott iver men Gustav har valt att inte Mats Raben ut och inne i hans röst är en unger lagare kommande som heter Einar Torsteinsson. Ja, det första var inte Einar i bästa ställning ja. Han är ja, så är det inkast och KOI och allt det här till Lodge och Kjolvån men nu är det KOI som lägger en viss tröst upp i vitsra hotna men följer för det av och tar inkast till TV. Men
Jag bor inte jag har ett kommunikationsställe här är det så både Stadsläck och Jonny Hansen med landa. Ja, han börjar in och sådana sadist och Boris kom och in det sista dist i halvtid. Och då Niklasen reis ner och Stanjo Dawson. Ja. Det är folk som har spelat i flera år. Men Kaj så gjort det här, här har kontrollen, täcker jag där. Men ja. Men det var det så TP som höll all över gång, men Isak Hensen har ju växt någon och helt rätt uppe i växt och helt rätt att detta var inte rätt ut, men Tandler Eiler inte visste komma. Han sitter i frispark, John Williger så klarar han att sparska och TP köjer allt följt sig upp, men Kaj helt i presslinnan också läggt framme från sexa meter och så är det John Williger som skruvar han in fyra och botten kommer. Ja. Och så kan hända nu, så är det Kaj som, oj, så är det Mittskogen, han jaktar allt som är att jakta. Man kunde, ja, och så vill han spalt hållt upp och så är det Patrick. Och nu prövar, ja, jag vet inte om det är Patrick som prövar eller Sebastian som. Ja, nu är Eiler Örndaläser, han säger det heter Anna Gula Korte, heter Reja Kort, gör så väl, tog först ut Sebastian Kroner, han var ojen och kan ska vara ojs ojen nu. Ettla. Ja, kan ska säga. Det hade ju switch. Nej. Han gått nog ren ut för Patrick och förra hon rände till bollen och noterar så vandrar upp strax men. Ja. Jag vet inte vad man sagt några. Men jag helt switch att ha något där sen när vi tar var nog inte se några. Enter to go here men hade spalt det går skulle firma för Patrick, det måste man säga. Ja. Kaj. Han ska inte frustrera om att det är frispark först jag att låta ta sån här mittskogen han kan nog igen. Ja. Och hur kan jag sagt då kort? Ja, men vad händer så nu? Det är TP har inte valt att träcka sig tvärs om att ta köra. Ja. Men nu är det alltså stövan till att vi har spalt i 3,5 minuter. Stövan är 8-0 till KOI. KOI som kommer 8-8-0 är 28 minuter. Men nu, för det luktar lödet så gärna, så fick tjejaren till TP, Sebastian Kroner, ta 17 gula kortet och det resulterar ju i att han blev bostad av vötlen. Så nu är det alltså Tutsche. Det ser ut som TP har brått till 4 3, 2 eller utifrån de 4 man Sverige. Vi har Rasmus Möller i färd och drar vänstra back. Och så en Dente och Mosa i myvärgne, Jens Erik höger back. Ja. Så är det Rekke Johansson till TP som får bulten att lära, men han får inte ordentligt vissar. Så är det Daniel Pavlovic och Isak Simonsson spelar sina middelen, Jakob B. Andreasen, men han har verkligen inte rakt. Det är bra på Kaj Löggarna i flesta förhållande det. Men vad händer så nu? Så är det fjota med en vettel. Och så är det TP som får all upp. Nu är det nummer 12 som spelar infyrare till Rekke som skjuter, men han kommer av omkran. Nej, det gör han inte en gång, säger Eiler. Han sparskar till bulten och han fyrer det av och så är det malspark och det är Christian Johansson som fyrer att täcka malspark. Ja. Akkurat som tog sig om Palli och fyra lag att TP Georgia inte alltid av hälsan att spela in i 16 med sig. Jag vet inte om det är gott eller ringt, men det prövar Kaj som nu. Och då har så bulten en Kjöltman för att täcka nu och så röjnar det på Jopper att det. Ja, men det tror jag på att väl. Vi som väntar någon. Det blir ett här, det kommer bara långt långt fram. Det här var 15 minuter att jag får stiga på sig ur distan. Ja. Jens-Erik Brun för bulten och han spelar nu fältet. Oj, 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 här är rattliga tatt mittendörr till Christian Johansson som är uppe i fältet under möter Endente. Och det är en stor missnöjd vid att ja, jag TP inte fick åkort på rur alltså, men det ser ut som Christian. Ja. Det här runder samman. Ja. Men, och så kom Anker stått lite glösa här med Lanskvarnar så att det fick gå smul på varandra så till allt näka. Är han nämnt redan känt ur som kom igen? Ja. Så är Christian och Endente lyckas halsast och sagt okej, okay, hade varit ja, då kommer vi göra. Ja, han är inte med för att säga sin mening. Nej, det är sån där lög. Nej, ja.
snaska. Ja. Så nice. Christian rotlar bollen och lyssnar fram och så sätter han igång så vill sparska harst upp och inte ivast och jag tesa bollen. Ja. Han följer ut i mitten och skar där. Nej. Så det TB som får igång till Torchetta och en bollt in mot fält någon, men det är Deni Pavlovic som vinner den första omfärgen, så kommer han alltid fram mot TB. Ottmar blir flotter. Deni Pavlovic är där och leter. Vad sker nu? Nej, vad händer här? Straffe! Det är straffe! Det är straffe till TB. Och det är Deni Pavlovic som får det gula korset. Det är nummer 12, Samu Musa. Samu den Musa som får straffe. Det är Rekvi Johansson som får till bollen att tanka heter Brosparsjö. Ja. Kursen är nästan omgång, Pallu. Ja, ja. Här var Pallu, som var ett sånt där... Och släpper ut och han alltså sparkar bort iväg och hinner ner framom och försöker sparka i sojerna eller också. Eller sett inte, men som vi såg där så det är linjevägen som döper att ta straff i. Ja, detta är försiktigt ett harskott för Rekva, han gör sig klar han. Eiler flöjtar, Rekva fyrt till bulten, han smäckar till och Christian bjärkar, nej det är Jenny, han fyrt under Christian, han ska gå med, han fyrt under Christian. Det är 8-8 i distan under mittlen, TP och KOI här vid Stora. Rekve Johansson, nummer 6 av TP, har vi just skorrat av straffet Brottsbarsk. Ja, här blev Ottmar och Sinter flotter och Denny drever och Sinter av. Och så brottlig är Brottsbarsk och Rekve är... Ja, han smäcker den ut i vinst och såg ju och Christian är omalad av honom nästan, men... Ja, ja, han får bänt i någon tram. Ja. Han ökar inte... Vi ska titta där här. Ja. Och så är KOI i Alubbe. Tar Birch upp att det är mittskåken och det är Pott Kläskar som färdar nu. Peter Pott som... Han färdar... Nej, no, vad händer? Nej, nu är det Patrick som färdar honom, men... Marius Menter är fyr av bulten och ja, nu fungerar det som är spännande. Ja, nu kommer sen att löja och det ser ut med bägge linje. Atlas och Meir. Ja. Bulten blir spalt innan Mivatlen till Jan Willi som färran och spelar ut till Endente. Nej, jo, kanske inte Endente. Och så är det Kaj som vinner han, men hållt att trycka Christian Johansson. Så är det bulten ut. Vins högre suja till Jakob Andreasen som sparskar ut Jan Spjärstalöj. Och nu vaknar vi oss till Asgården i TP så att säga att ja. Ja, tar man en touch med hans och rätta för er så är det nu inte gärna att jag har med. Nej, nej, nej. Ja. Spelet tja, och nu har vi som lögar när jag blir vi har synt i morgon efter nu till att det finns ju många beröringar och ja. KOI Röjner har byggt upp att det är mittskogen är vi och jag tror att Ekvon tar det uppe vid Brottsjärmars till oss vidare. Han är på det härst. Och så blir Bötten spaldrig och akkurat som jag säger att det är bara neighbor så blir Bötten åt det. Det är då över 20 minuter efter det är i första distan och i början omfärre. TP kommer långt och långt fram av Ötlund. Ja, nu kommer Jan Edlund. Ja, nu kommer Atlanta. Den här Samu, den Musa och nummer, som är nummer 12 och Endente nummer 15. Då har det kommit en enda av Ötlund, men ja, här förstår jag också med. Så Fink och Kajan har frysparken mot sig och bulten är till Ottmar nu. Ottmar pitcher spärklig upp. Bulten för Davo. Det ser ut som åkrar skiftingar i Aveberg av Bacchun till TP och KOI här är tecken om att lögare gör sig klarare att komma in. Ja.
Jag undrar, middelan Nekvur hör ju bultar gupp att du fram. Ja. Jag kan mig tjena. Ja, det är sånt att jag har över till grannan. Dubbelt utskiftning. Ja. Och det här ser ut att vara offensiva krafter som kommer in detta kväll. Ja, det är Jan Johansson och Boris. Ser det ut som. Jo. Så är det TP som lägger högt trus till Pavlovic Röjner för bulten, men han fyrer det av och K och gör inkast. Och samtidigt så är det signalerar för att det är utskiftningar av VM. Och först i Adlo är det nummer 12 som fyrer ut och nummer 22. Vad är kastet här? Ja, jag vet inte, nu är han. Nummer 6 är det utlär fyrer ut för KW. Alessio Husseini fyrer ut och Jan Johansson kommer in. Och så är det Pott Kletskar som är nummer 9 som fyrer ut och Boris Doltsjak, Dostljak som kommer in. Jag TP får snir samman den Musa får ut och Nikolaj Johansson. Oh, ja. Så nu har vi där. Ja. Tvärr, bröderna är i akursen och lige. Patrick och Kajlinon som är uppvuxen. Jag får tro faktiskt ni är så det. Och nu har Bodchanser då som kommer in för TP. Ja, och kanske det går så gammal för han. Nujanar, 20 år. Nujanar gammal. Ja. Ja, nu gånger bulten i fälten hon faktiskt, Jack Howey. Tar ju nog så jarver, tar spela sunna mittlån och ju snäggar vint någon nästan in i fälten någon, men tar jag var tål och ja. Så blir spalt det var Patrick och han vill skopa från Kattl och färre ett frisparsk. Så får Howey ju gånger att röpa jobb. Det är helt säkert att Kaui inte nöjde vet att det är. Det här vill jag på fjol. Ja. Så färdigt att prova att spela bulten rot på Kjell och Sennes. Och nu är det på framför Malle och Teger. Hej, nu är det frisparkt nästa. Nej, och ja, nu var det inte år nog till Akersa Stövun. Det ser ut som finns som Ivar i fältet. Det här vill jag inte lycka väl och så. Så det är så nutje med avren som är kommit in som är nummer 21 som är Boris Dostljak som kommer och skjuter bort fram vid malen. Ja. Ja, det var sådant fält åt. Misskogen, han kunde vara här och Patrik tänka sig och postade sig ur Boris här. Hur alldeles. Ja, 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 ja. Så är det. Malspark som vi sätter igång där TP där vi sparska halt om man. Vi vet så ju men Einar Torstensson mäkna inte gärna gå via han den här akkurat uppmöter Otmar Ferre och så är det Kois Mojons Kalsu Danielsen som kastar och han kastar halt upp till uppmöter Mittskogen och bulten för det är en affär. Och så är det inkast efter. Gånger att sindra hötta hötta. Eiler väljer av Bruxla för frysparske. Nu är det Mittskogen som är finche. Och ett lite slä. Och det blir frysparske ut i högre stöje. Då är Patrik Johansson som fyr till bulten. Det är 5 minuter efter Edla Solais. Patrik smäckar bulten i fyra. Det är nog så flatt. Jan Skalse Danielsen färdig först omfärre men han får inte ordentlig kontroll av honom. Daniel Gottfred och Jan Wilde eller kvart er som är här. Bulten fyrer det av till en och ett inkast. Här är vi nog snäggt inkast. Så är det innefältet Patrik och det är Mittskogen som lägger den ut. Och så är det Isak Simonsen som smäckar till då. Han fyr bort fram vi, han fyr bort fram vi. Så var det män där och så är det malspalsk.
Han sparskar vid sparska. Och så Janne som vill sparska helt om han till Einar Torstensson. Om han i vinstro suje. Som Ottmar och Denny Paulovic i första omfärden vinna. Så är det Kaj som har bulten. Men så kommer Einar i mittnatter. Och så är det Jan Willi som har bulten. Och så kommer han helt i högre suje. Här är Jan Willi och Jens Erik Bron nere. Men så kommer Jan Johansson i mitten. Han sitter fyra. Han fyr upp. Och så vill det flöjta. Och frysparsk blir dömt mot Jan Willi. Så han sätter händerna i ryggen av Jan. Eiler vill ha att lägga bulten här. Han stenter. Ja, han måste bulten och måste täcka en Willi här. Ja. Men det är en dyster som är luxa själv och nu. Ja, ja. Kanske i måste gå förstäck någon kursen halvöger. Ja, ja. Jag tror att jag har kvar sin häckning uppe här nu mot den annan. Men... Så är det TP som börjar, men så får en följd allvering fram. Och så är det Kaj som vill köra av torrfärra. Oj, all upp. Då är det Boris Stolzak som har bulten ut i högre borde. Och han tror just manliga, men nu är han alltså fälter. Och så är det Frysbarsk. Och här är det nog som är folk i fälten. Kaj vill ha mer. Ja, 100%. Till alla männen innanför det, så är det 30 meter nu. Ja, Christian är ensam medlare efter nere i Eknofältet och hinner är innanför det 30 meter. Så. Till 8 år som notterfarner, KJ Frysbarsk, till er Patrik Johannesson som fär till bulten. Han smäckar, han skruvar den in och vad händer? Han blir skallar, men han fär att rom och så är det hotna. Räckvi Åtmar tar sitt av bajer nere och Åtmar fyller stå att han inte fick försuras ner, men... Flöjtan blev inte brukt och så blev hotna. Johan Spjärstadlöf sparskar väl i fyra och hans fär mittlen vinner fortsatt där och kan hända så. Så ändrar han åt där från fältet och Isak Simonsen och så är det TP. TP fär i all upp till er Jan Willi Voltycke som sparskar och länkar bulten. Det var Johansson men han fär inte bulten och så är det Kaj Atter som väljer och som pitcher upp åter. Ja, här kom det också hänt här. Ja, ja. Jag kommer vara pura laser. Nu så bort det kommer om. KOI Reuner att pitcha upp. Tar spela ett gör. Här är rullande kvar vinter. Tar fokus. Gör så det är något annat än till Astor Reuner. Och så är det Isak Simonsen som knallar bulten i fyra. Men han fär mittlen vinner. Och fortsätter och så är det Daniel Gottfried som lossar bulten fram och testar ut till att bråda ett inkast till Kaj helt helt nere av äknar halva vinstresuja. Christian kommer helt ut och möter Denny Pavlovic och så är det Denny Pavlovic som spelar bulten upp mot min herr Patrik er. Han heter han Vujarde på Stolzak och så är det Jansson och sedan en gång till misskogen men han räcker akkurat av bäklare och vad händer så här så är det. Ja, ja, ja. Nu ska han väcka som Bölken. Marius Mäder, han knallar till och Bölken äntar höllt nere till Christian Johansson och i Kaj Fältnån. Så det är Denny Pavlovic som färdar från Christian och tar sig igång. Nu är det Snäggvett. Nu körar vi då på pumpen här. Jag vet inte om du sa att han lägger träd. Nej, 4 minuter träd. 4 minuter. Det är kanske ett mål efter. Hur var det? Det var nej, var flöjre, men... Kaj... Er tålet tar spela bulten sina medlen. Men TP lägger öjliga högt röst. Och... Kaj hävrar ner en mye medlen. Det är först Jan och Isak. Och så innan vi innan till Patrik. Patrik sätter igång. Vad gör han? Han fortsätter. Men så spelar han. Och vad händer nu? Jag vann så Sörmäntaren. Men det är Sörmäntaren som är först och av någon. Och han avverkar hässa. Vantar Miklo och stövorna. Ja, gott mamma spel. Ja, det var gott. Okay. Men det har stått lite av Sucha att börja lucha sig sin dag ser gåa förbundsväl någon dörr och så kommer guldkost i Växjö i halvtid att det här var Johannes Kalsudaljansson som fick hattar. Jag lär här vill ge frysbarsk till Sören Mender. Nu är vi in i Ivetoj nu. Och innan 15 minuter och jag vet inte, Palle, vi snackade en om att kanske skulle
Ken kommer in eller akkurat men han är så inte kommit in än. Nej, jag tycker det är väldigt nöjligt att TP är vi har fått ena stiger där och vill inte satsa mer. Nej. Det där är ju undertal. Han ser ut att finna en ordentlig snott Malmöns TP. Han blir lite kändig av ett land. Ja. Nu får Eka Malmöns TP hit upp. Det är inte den bästa starten jag har förra mästaren från i fjol. Första SD att han har två jobb. Ja, det kan man roliga säga. Det är inte verkligen det. Kanske har sönast att det är nog snäck stånk ut att ta i månader kvar i UB6 när du hänger stånk in. Vi har sönast en halvtid linje av nästan, ja. Kanske har vi gått i varje om och av, men det är nu vi luxar själv och öland är kvar. Nu är vi visknande mästare av att det är näck vid vinter och Lentjeböltar och höjeböltar och ånej var det aldrig. Ja. Jag vet inte vad det händer här vid sedimenter. Han har fungerat. Han har fungerat ordentligt slä här. Ta med han, jag har fungerat. Det ger ingen hjälp på han, men Marius mentor är där, han heter. Och titta här med mamma, det här. Mamma brukar ta ut att det är att få det här igång. Ja. Men det ser inte så ut som att nej, hicka nu. Nu restas han viater. Han restas viater. Ja. Vad du tycker tänk? Ja, eller vad? Ja. Jo, nu för Eka Malvergen han fick oss ur väst någon och ska sen glocka. Ja, och han för ur ja, i utan någon här så att ja, det är så John eller John? John Jakobsen. Ja, det är John Jakobsen, ja. Avurspalt vid efter Solrøy. Han fyrer i Malmas trotsen nu, ja. Ja. Ja, jag har alltid att hon signalerar den här fysstrappen och Jafrafältet som är inne här att han ska skiftas ut. Det har varit särligt. Nej. Men det är inte att spela vid nu. Det såg ju dom i sönna som fick skiftet att Jesper Brink rönt i att trossa och spela. Men det är så. Nu ute vid skylla Kjolta. Och det är inte att spela vid. Nej. Nej, nej. Vad säger han? Det är som Chelsea. Han motar möter. Nej, nej. Han säger att detta må vi förklara. Eka Malvergen ständer klarer, men han har. Tog in i färden han kommer, men han är så lin när det förra motor så man släckte att förstå motor att rätt. Där åkte vi. Ja. Nu är det Lucas som har fått gång till att dra spelet, men jo, han säger er fit for fight. Det har kunnat vana att inte näka allvarsliter helt vid någon. Han sparskar ett längt utsparsk. Bor Stolchak vinner i första omfärden. Ja, så är det Jan Willi. Spel över till Jens-Erik. Så vi pressar Isak. Spalt om att Einar. Men Einar missar han ut av. Och till inkast till Kowi. Kowi är öliga roligare vill jag säga. Tar men tar jag var, jag vet inte, tar bytja spegeln upp, men Samson så har varit rösten otroligt när folk här framme klarar att prova bråd och jocken om visst jag skulle välja att bulten kommer. Och Jag på Andreasen sparskar, höllt upp till Patrick. Patrick blir pressover, han gör man rich någon, hällde väl på bulten. Så för bulten till Jan, Jan prövar lite av, men han lyckar inte, Patrick kommer in efter. Och så är han här. Oj, och så, nej, här har inte dömt, här är Jan och vinner bollen, backlinjen, spelen, fyra, vad händer där? Här är, nej, han är inte kvar som klarar att ta med åter i första omfärden. Jo, det är Jans Bjärstad som tänker efter. Så kvar han, tvärs om efter, tar er tolv nu.
Och så är det Isak Simonsen. Han attlar sig att lägga in, men där börjar han vid. Så är det Jakob Andreasen. Nej, nej. Ulja roligt att kontrollera, vill du säga. Ja. Ja, nu har färg runt utan sista måten. Här öppnar vi. Ja, så passar det ut i höger så gör Johan Skalsetan. Sen lägger han in fyra och en läcker här. Ja, så är det där. Och vad händer? Nej, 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 nej. Malmö har Bjarkar strikande. TP Malmöjön. Marius Menter, Bjarkar strikande. Och så får han ut av. Och så börjar det att komma i efter. Johan Skalsetan. Läcker han in fyra. Vad händer nu? Batsen vid Sparska och Borster. Koi vinner han efter. Och Ottmar läcker han här. Och så... Och så är det TP som fyrer i all upp. TP fyrer i all upp. Men nej, här... Men oj, så länker. Eller hickar att... Att klockan eller oronon. Och Koi... Teget är roligt. Akkurat står här med Görst. Nu är det Avias första TP som restas vid. Och säger, kom nu TP. Tutsche Mansen mot Edlöve och till kunde få stig här mot förra bostaden från Ufjör. Men nu får Koi alla upp. Bård Storstak och han vill fälter och till straffe! Det är straffe! Det är straffe! Och i sista minuter råkning vi faller. Ja, ja, ja. Mamma la ner i förra minuter och han är i förra minuter. Ja, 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 ja. Här är en stöva här och i Bård Storstak sätts i Jöknån. Och Berger Felter i 16 meter någon och Eiler är Ironalyzer. Han dömer brottspark. Ja, och så är Spornegrön. Han tror jag kände bort just. Han träffar ju ut mot verkligen ja. Från Malmö. Det ser ut som... ja. Johannes Bjarsalöj gör sig klara. Han heter inte Sustad som är. Johannes Bjarsalöj färdar bulten. Han smäckar till och han skårar! Han skårar! Det är 2-8 till förra mästaren här ur Klagsvåg med ADTP som är så otroliga välvis och sista lödena. Så är det Sikors, det senaste som är i Disneyland. Ja. Marius Menter som, ja. Då lunchar Vötlund och så sätter han igång och så var all upp och så var det kontra och så var Boris Dolchak och Jöknund och hatta var otroligt viktigt för KU som fick så ett brottsparst i Hammarfält. Så säg, det har varit håll nu alla hundar. Man kunde ju undra sig att det här är 28 där, ja. Men det har byggt ett upp och att det har gått all upp. Så ser det ut till att KU attlar är främjande utskiftning att säga. Det ser ut som Steinbjörn Olsen är vid in, men det var ju inte själv vad händer här. Och motar mot Jöknund i Outjer ett lagvärt. Det här blir signalerat till utskiftning. Väger från Ponchen och TP och Chakowi. Särskilt för... Det är Patrik som fyrer ut. För Chakowi är det Patrik som fyrer ut, ja. Och här är det Steinbjörn Olsen som kommer in. Hade du en väldigt känd Alger? Ja, yeah, och jag drar allt och inna. Men det är inte fel att en TP är ständigt här vid... Och jag blir skift eller... Nej, det här blir ganska chatt. Ja. Men jag tycker att det är nekom notter ett sekund efter. Eiler vill ha sitt igångt. Han visste inte flöjt ner munnen, men nu... Jo. Nu var det här. Dysteren och i Trondjusvaje vid Stora, Midland. Äldsta Lio och i Dolten, TP och KOI är Liver. Dysteren ändar ju 2-8 till KOI efter att KOI var i 8 och i Hollands någon. Men så kom TP in efter Dysteren. Och det var rätt jämnt om att ändra någon, men så fick KOI brottspark och stjäl allt av simpelt av sista sekunden. Kan du säga fall Johan Adelsen? Ja, jag vet alltså visst det skulle väl några vinnare så vet jag ganska få, men det är väl rumliga Jan Destör på Ölisna fyra månader. Ja. Och men det var kallt och så slöt det och... Ja. Ja, akkurat som jag säger, att det har varit också tolner och det här verkar jag inte, ja. Det har varit ganska, jag vet inte, mentalt i det här. Men när jag tar på rekord, ja. För tydliga missnöjder, ja, det är tjejligt. Ja, men här nu, ur Trondjusvaje, vi stora, för Hans-Erik Danielsen, Palli Augustinsen och Finn Johansen tackar för det. Första dist och i öron omfärgen, Hesen Distrin Eliver, han ändrar i 2-8 till KOI, eller 8-2 till KOI. Vi tackar för det och inskjuter till kon Floyd Gowardister i Betedalen. Tack för det. Distoren blir vistor i samstarve vi Sona.